handlar det här om? Språkpolitik. Tack. Nationella minoriteter. Ja. Det ser ut som att alla har nästan hittat sin plats och satt sig. Då tycker jag vi kör igång. Ni är alla hjärtligt välkomna till det här dubbelseminariet som heter Språkpolitik 5.1. Vi ska ha två delar som ni har förstått. En ungdomspanel och en framtidspanel eller samhällspanel. Och jag vill alldeles strax be den första panelens deltagare att komma upp. Men först några ord om bakgrunden till samtalet idag. Det pratas ju väldigt ofta om att Sverige tills alldeles nyss var ett homogent land. Ett folk, ett språk, en kultur. Och att det här har förändrats under bara de senaste decennierna med de många invandrargrupper som har kommit till oss, både flyktingar och ekonomiska invandrare och andra. Det där tror jag ni alla som sitter här vet om är en bild som är fullständigt osann, och den har aldrig varit sann. Vi har aldrig haft ett Sverige med bara en kultur och ett språk. Vi har alltid varit ett flerspråkigt land. Vår historia har i massor med olika omgångar innefattat mängder med olika grupper som har var och en haft sina egna kulturer och sina språk, eller på olika sätt inte själva upplevt sig som en del av det som idag kallas för etniskt svensk, detta omdiskuterade begrepp. Jag hoppas att vi idag ska visa att det är en enorm rikedom som Sverige har i sina nationella minoriteter. De nationella minoriteterna är ju en del av det eller flerkulturella Sverige som på något sätt tappas bort i debatten om invandrare och etniska svenskar. Men det finns faktiskt denna ganska stora grupp historiska svenskar sedan många hundra år tillbaka som faktiskt inte omfattar enbart majoritetskulturens språk och kultur. Det är en grupp som kommer i kläm. Det är en grupp som man inte riktigt vet vad man ska göra med kommunerna. Men det är också en grupp som tror jag kan visa oss, eller fem grupper som kan visa oss, att det är rätt ballt att vara nationell minoritet. Får jag be den första panelen kliva upp? Först har vi Viktor Reichman. Och du är från Judiska ungdomsförbundet Göteborg. Jajamensan, jag är ordförande i Judisk student Göteborg. Härligt. Kan du ställa på andra sidan? Ja, självklart. Och sen har vi Andreas Jonasson. Välkommen. Får också gärna ställa dig där. Och du sitter i Sverigefinska ungdomsförbundets styrelse. Ja. Ja, välkommen. Domino. Kai. Yes. Tjena Domino. Och Domino, du har ju en bakgrund som både kollega till mig på Delegationen för romska frågor och diskrimineringsombudsmannen, men nu mediepedagog. Ja, det stämmer. Och så håller du på med romsk film också. Ja, en Sveriges internationella romska filmfestival som ska arrangeras för andra gången nu till hösten. Mm. Just det. Jag undrar om du också får klämma upp dig på det bordet. All för right. Sen så kommer det två tjejer. Josefina Skark, välkommen. Josefina, du är också aktiv i ungdomsförbundet, eller hur? Ja, jag är ordförande för Sametingets ungdomsråd och sitter i Sametinget. Ja. Ja. Hur länge har du suttit i Sametinget? 3 år. Yes. Min första mandatperiod. Mm. Gratulerar. Tack. Och sen har vi Birgitta Rantatalo.
som är välkommen upp. Och Birgitta, det är inte bara du utan det är också Isak. Ni är välkomna bägge två. Tack så mycket. Och du är vice ordförande i Svenska Tornedalingars Riksförbund. Ja, Tornedalingsverksamhet. Ja. Hjärtligt välkomna allihopa. Och den första frågan som jag har till er, ni är ju allihopa, tycker jag, synliga och stolta, eller hur? Och jag vill fråga först, varför är det viktigt att behålla sin särart? Vad är det coolt att vara en nationell minoritet och varför är det och varför är det viktigt att vara stolt över det? Absolut viktigt och coolt. Det är ju en rikedom, en speciell särart i mångfalden. Man vill ju vara sin egen, det man har från sina föräldrar, men också sin egen person. Att spegla sig i den kulturen man är uppvuxen i och född in i betyder absolut inte att man inte vill ta del av allas mångfald och det övriga samhället. Men det är jävligt coolt att vara rom, tycker jag. Nej, men jag känner samma sak. Jag är född i Sverige, men med judiska föräldrar. Och jag har aldrig skämts över att vara jude. Jag har alltid sorterat även när jag har fått höra att jag ska vara tyst och kolla mig i bakgrunden. Har du fått höra det? Jajamän, så alltid borde få mormor och morfar och farmor och föräldrar att döm din davidsstjärna, bär inte kippa på stan, liksom. Var du ska skydda dig på nattklubbar, hetsa inte, ta inte på dig stjärnan. För att vi ska vara i det trygga, vi ska vara säkra liksom, i bakgrunden, i skuggan och det samhället, vilket de skapar ett samhälle i samhället. Och hur har du hanterat områden från din farmor imorgon? Jag har trotsat det. Jag har liksom visat ändå för jag tycker det är så roligt. Eller jag har en sån stor gemenskap med någon andra och vi har liksom integrerat. Och det har blivit en så härlig gemenskap som jag inte vill att släppa. Jag vill att stoltsera med den. Ja, känner du likadant? Ja, det gör man väl. Det har inte alltid varit så coolt att vara Sverigefinne i ens liv. Men vad tänker du på då när du säger att det har inte alltid varit så coolt? Nej, men jag vet inte, Sverigefinne kanske har en viss särart på det sättet att man kanske ser ut som en svensk och man kanske inte har alltid det yttre som gör det kanske inte känns exotiskt liksom med det finska. Då har det blivit på det sättet kanske lite tuntigt liksom och inte tillräckligt exotiskt. Men ändå tillräckligt avvikande för att inte accepteras i det majoritetskulturen och majoritetssamhället på olika sätt. Och hur känner du idag? Idag så får man känna att man är stolt. Och den här skammen som har funnits är väl, jag ska inte säga att den inte gör sig påminner bra, men man jobbar ju på det hela tiden liksom. Genom att arbeta med minoritetsfrågor och så. Och vad säger ni här på tjejsidan? Den här skammen som har funnits, är det så för tornedalingar också? Nej, inte i min generation, den yngre generationen och den yngre människor. Så har vi bara en stolthet och glädje att få kalla oss för tornedalingar och försöka föra vidare det kulturarvet, det rika kulturarvet som vi fått. Och det är svårt att ge ett uttömmande svar på varför man vill behålla sin särart. För där jag bor hemma så är jag en majoritet. Jag är inte minoritet, utan en majoritet. Och jag mår bra. Jag är trygg och lycklig och fri. Och det är en lycka, ju en grundkänsla som vi alla strävar efter. Vad är det för coolt med att vara tornedaling eller peking? Oj, det är jättemycket coolt med att vara tornedaling. Man kan säga jovain, jag kunde läsa gannat, det löns. Ja, jag vet inte. Det är helt enkelt, det är ju en själ, alltså det är min identitet och att man får visa ut av någonting som, ja, jag vet inte, att man får vara sig själv och fri och lycklig. Det var det. Josefina, det har inte alltid varit coolt att vara same. Nej, verkligen inte alltid varit coolt att vara same, men det är också någonting som är på svängning. Och där tänker jag lite så här, det exotiserande, att man är nästan för exotisk ibland som samer. Så blombilden är för exotisk för många samer, så man känner sig inte riktigt, men jag kan inte leva upp till den där bilden. Är jag verkligen same då? Det är klart man är. Det är jäkla coolt att vara same.
Men du tycker att schablonbilden är att, att det är någonting häftigt och speciellt, men det låter på dig som att egentligen så... Nej, jag menar schablonbilden kanske... är att du har en massa attribut som hör till och som du ska vara på ett visst sätt. Jag varenda en så här som jag har mött när jag har berättat att jag är här från Sametinget, så jag har varit uppe i norr, bor du någonstans? Jag kanske bor i Malmö, där är en av de mest aktiva sameföreningarna. Det är så, det finns en av de mest aktiva sameföreningarna i Malmö. Precis. Ja. Och är det inte så också att Stockholm är den största samebyn, brukar de säga? Ja, samebyn är en ekonomisk förening. Så... Ja, i och för sig. Men ändå så bor det nästan hälften av alla samer. Det bor många samer där i alla fall. Ja, ja, absolut. Mm. Det finns ju en annan sida av... jag tänkte egentligen först börja med det positiva och sen ska vi sluta med kanske lite mer det negativa. Men språkets betydelse. Det är ju väldigt olika för er vad språket betyder för er kulturella identitet. Och är det inte så, Viktor, att du... För dig är kanske inte just språket det viktiga att hålla liv i när det gäller din identitet? Nej, precis. Utan språket, speciellt jiddisch, som är ett gammalt språk idag. Att det är den äldre generationen, det är farmor och farfar och gammelmormor som pratar det än idag. Och du har tappat de senaste generationerna att man inte håller liv i det, utan det är hebreiska som har kommit istället. Men det har börjat komma på tillbakamarsch, för när man åker ut i Europa och träffar andra judar så... behöver man inte kunna engelska eller nederländska eller tyska, utan man kan prata jiddisch eller hebreiska som har ett gemensamt språk vart man är i världen kommer. Vilket är extremt fräckt, eller jag tycker det är riktigt coolt att man kan liksom föra sig vart man än kommer. Och det börjar komma tillbaka lite, men det är inte det som är kärnan för oss. Vad är kärnan för dig? Kärnan för mig är att jag ska kunna leva öppet, att visa min identitet öppet på gatan. Att jag kan visa att jag är jude utan att behöva frukta att jag ska ha... Konfrontationer kan jag ta, men att frukta för mitt liv. Att jag inte kan gå på vissa områden i stan eller på vissa gator utan att frukta att här kan det hända grejer bara för att jag bär en kippa eller en navelsstjärna. Vilket jag tycker är väldigt fel i samhället i Sverige 2012. Att man inte kan bli accepterad vart man än går. Hur är det? Då menar du kan ju också resa omkring i världen och bli förstådd och prata med folk, eller hur? Ja. Tack gode Gud för det. Att mina föräldrar lärde mig romani chib, våran varietet, en utav cirka 60 runt om i världen. Men i princip så kan jag kommunicera med vilken rom som helst. Såklart att språket betyder otroligt viktigt. Det är en del av identiteten, men det är inte hela identiteten. Därtill kommer ju också traditioner, seder. Vad den egna familjen och far- och morföräldrar har fört fram till de yngre generationer. Dessvärre så är det ju... Alltså de här kulturella bitarna, språket och traditionerna och sederna blir otroligt, otroligt viktiga. I och med samhällets uteslutenhet, marginalisering på olika sätt. Att jag inte kanske kan... byta till den bostaden alltid som jag skulle vilja byta till, utan det kommer hyresvärde som sätter på ett hänglås när han får veta att jag är en rom, till exempel. Det är ett fall utav som man har fått in till. Har du varit med om det? Vi har fått in det till diskrimineringsombudsmannen när jag jobbade där, absolut. Men också i skolan, alltså alla de här glåkorna och rasistiska tillmälen som en del romska barn får till sig från andra elever och där lärarna inte har tag i det. Så att det är klart att när allt det här rör sig runt omkring oss, så blir ju språket, traditionerna, familjen extra viktig. Så att språket är ju ett fantastiskt verktyg att kunna kommunicera, absolut. Josefina, hur är det med språket för din del? Vilken är det ett bärande element i det som är du? Det skulle jag nog säga, och det är märkligt eftersom jag inte är talande själv. Jag kommer inte från en talande familj, men det är ändå väldigt viktigt för mig. Hur hänger det ihop? Hur? Det finns ord som hänger på som betyder saker och ting som har förts i generationen då. Det finns där och det är viktigt, och det är en hjärtefråga ändå att samiskan ska få en chans att överleva och att de som vill tala ska kunna tala. Samiska barn ska ha rätt till sin modersmålsundervisning, det ska finnas lärare till exempel som vi inte gör idag. Men samiskan är ett uttryck för en kultur, och går det förlorat går otroligt mycket kunskap förlorad.
Och det ska vara vårat val om vi vill kasta det i sjön. Det ska inte vara yttre omständigheter och lagar som sätter stopp för det. Vad förlorar man om man inte har tillgång till sitt språk? Om du kan ge några exempel. Du förlorar en identitetsmarkör, du förlorar en gemenskap, du förlorar kunskap. Liksom. Mm. Och band bakåt. Ja, exakt. Andreas, har du också hittat en liksom gemenskap i språket just, eller är det mindre viktigt idag för sverigefinnar? Nej, språket är viktigt. Det är speciellt när det är väldigt centralt, skulle jag säga. Hur då? För det första, så i mitt perspektiv, eller så här, i min personliga erfarenhet, så är det att jag fick aldrig lära mig finska när jag var yngre, så att säga. Och då hade jag inte någon kontakt med äldre släktingar som inte kunde svenska, utan de pratade bara finska. Och hela den här avskärmningen från liksom ens rötter och liksom sin bas, som kanske släkten ska vara på något sätt, hoppas jag av det. Men sen så jag lärde mig finska då, men det var ju inte för att, det var ju inte, jag kan räkna upp hur mycket saker som helst om att det är bra att kunna ett till språk, att det finns en merit i det, och att finskan är Sveriges näst största språk efter svenska. Så självklart finns det massvis med domäner jag kan använda mig av finska så här. Men det är den här, vad ska man säga, det immateriella värdet, alltså det här, den känsloaspekten som är naturligtvis, som man sällan pratar om liksom, man pratar om språk. Det är ju, ja, identitetsmarkören som du sa där, det är... Precis, och det är faktiskt någonting, inte bara band bakåt, utan du har förlorat någonting att ge till dina barn. Så. Och hur är din relation till ditt språk? Ja, jag är ju egentligen så ovanlig på det viset att jag behärskar mig fortfarande. För det är ju ett språk som har tappats egentligen i de yngre generationerna. Så vi försöker få tillbaka och revitalisera i olika projekt. Och det här med vikten av språk, alltså, jag skulle säga så att det är nyckel till det rika kulturarv vi har. Men utan att för den delen skrämma unga som inte kan språket, vad då? Inte jag tåredaning i så fall. Det är inte, hela identiteten är inte språket, men språket är jätteviktigt. Om jag bara tar som ett konkret exempel, så våra ortnamn på Mäger, de betyder ju någonting. De har en historia, de berättar om hur platsen ser ut, eller någonting som har hänt där. Pipojänke, pipmyren, det är någon som har tappat en pipa dit en gång. Alltså så här enkla små saker som egentligen inte, man tänker, ja, men det är bara för seriöst eller allvarligt över det. Men det hör till vår kultur alltså. Men namnen bär på mycket historia. Så att, och har man inte den kunskapen, alltså språkkunskapen med sig, då går man miste om de här härliga historierna. Det finns ju allt möjliga dramatiska berättelser som sedan har gett namn åt de platserna. Alltså när jag hör er berätta om er relation till era språk, så hör jag att ni har fått kämpa nästan allihopa för att ha åtminstone någon kunskap om ert språk. Du är egentligen den enda som verkar ha växt upp med ditt språk utan problem, men ni andra vittnar om olika typer av problem med att faktiskt få tillgång till sitt eget språk. Kommentarer? Ja, absolut. Jag tänker också på, i och med att, precis som du nämnde här tidigare, Maria, de särskilt utökade rättigheterna för nationella minoriteter genom Europarådets ramkonvention om nationella minoriteter och språkstadgan om landstings- eller minoritetsspråk. Trots att vi har haft dem här nu sedan man signerade 2 december 1999 och ratificerade på våren 2000, 13 år, så hur mycket har hänt? Självklart så har det skett framsteg, men inte tillräckligt. Vad gäller läromedel, vad gäller modersmålsundervisning, vad gäller lärosäten för nationella minoritetsspråk. Det finns en rad olika saker som svenska staten måste ta tag i, och kommunerna som har egenbestämmande lag. Där tror man ofta att det här är rekommendationer. Men de här konventionerna, de här två minoritetskonventionerna, är legalt bindande. Skulle nu nationella minoriteter vara så kloka att gå ihop, så skulle man faktiskt kunna stämma svenska staten till Europadomstolen. Man ger små smulor för att de här minoriteterna ska hålla tyst ett tag framåt. När det gäller den romska biten, som jag tyvärr måste säga, som jag vill inte gå in i någon slags offerroll alls, men romer är, som de flesta här inne tror jag vet, att vi ligger längst ner i samhällsskiktet. Inte någon prioriterad fråga alls från myndigheterna. Och där tänker jag också att det Skolverket borde göra, ta större tag i de modersmålsundervisningen vad gäller nationella minoriteter, men även den romska biten främst.
För det är ett hotat språk, ett ytterst hotat språk, de här varieteterna. För i minoriteten så finns det jättesmå minoriteter som inte får något stöd och främjande trots att lagen säger så. Där måste jag ju bara säga det, och det har ingenting med att göra faktiskt, helt ärligt, att jag jobbar nu på UR. Men det finns ett komplement som UR gör. I och med att man har gått ihop nu och betalt licenserna för CopySuite alldeles nyligen. Så att under en femårsperiod så finns det ett antal, x antal tusen program som är kopplade till nationella minoriteter, men också andra minoriteter och olika ämnen som man kan använda i sin modersmålsundervisning. Så gå in på uvar.se. Det blir mer och mer utökat från hösten och fem år framåt. Någon annan som vill... Jo, jag tänkte för... Jag har varit aktiv i den judiska världen länge, och när vi gick på gymnasiet så försökte vi få igång att många judar valde jiddisch som modersmål eller som hemspråk för att få igång att väcka liv i, för det är en del av kulturen. Vi har inte haft ett eget land på 2000 år, och det har liksom alltid överlevt genom att prata jiddisch, att det har hållit ihop. Så vi började att söka kurserna, och det gick rätt bra för skolorna var rätt vänliga, men själva kursuppbyggnaden, att vi hade aldrig, vi hade inga lokala att sitta i, så vi var hemma hos olika personer som vi inte ens kände, och då fick vi sms dagen innan. Vår lärare var pensionerad, och han var ingen lärare, utan han hade bara ett intresse i jiddischen. Så det blev liksom, det blev väldigt oseriöst när vi försökte ta tag och väcka liv i språket genom att försöka få ungdomar att gilla det, att ta tag i det. Så fick vi inget gensvar från kommunen eller Skolverket. Det liksom, vi fallerade på att de var oseriösa, så att vi tappade intresset, vilket är väldigt synd. Mm. En liten kommentar precis det där du var inne på, det här med att anställa modersmålslärare. Problemet som finns idag är ju att kommunerna och skolornas huvudmän säger att det måste vara en behörig lärare i modersmål. Men hur ska vi kunna få dit en behörig modersmålslärare när det inte finns någon instans i hela Sverige som kan validera och säga att ja, den här kunskapen räcker? Alltså det finns ett moment 22 här nu som både riksdagen eller regeringen, men också kommunerna tillsammans agerar. Alltså tittar man historiskt sett hur assimilationspolitiken har sett ut, så tycker jag att jag ser en tydlig kategorisering fortfarande idag när det gäller det här. När det gäller just modersmålsundervisningen så har ju lagstiftningen skärpt successivt, men det är klart att minoritetsstatusen för 12 år sedan bidrog ju till att skapa en betydligt bättre situation för rätten till modersmålsundervisning, och också den nationella minoritetspolitiken som kom för ett par år sedan. Men när det gäller samers rätt till sitt språk, är det inte så att det där är fortfarande en fråga som inte riktigt fungerar, eller hur? Nej, precis. När jag var liten så fanns det ju lagliga hinder, eftersom jag inte hade samiska som språk i hemmet till exempel, mot att jag skulle få modersmålsundervisning. Det problemet finns inte längre. Däremot finns fortfarande en lag som säger att mer än 50% av undervisningen i skolan får inte bedrivas på något annat språk än svenska. Så alltså, det finns svenska, prackas vi på hela tiden. Det är inget problem, vi kan svenska, men vi kan inte samiska, eller vi kan inte tillräckligt bra samiska. Och problemet är att man får mycket undervisning när man är liten, och så trappas det successivt av då i sameskolorna till exempel. Så att man får inget vuxenspråk. Men har det inte varit också en incident där det var två bröder som blev förbjudna att tala samiska på rasten? Eller hur? Titta på hur enorm okunskapen är där ute. Att sånt här ska hända 2012, det är ju groteskt. De här problemen som ni vittnar om, just problemen för er och för kommande generationer också, att verkligen få den rätt som vi har i Sverige till modersmål om man tillhör en nationell minoritet. Vad tror ni att det beror på? Ja, ni är ju aktiva i ungdomsbund, och ni har pratat om sådana här grejer. Vad har ni för rekommendation till nästa panel som kommer, till de som fattar besluten och departementet? Från den judiska sidan skulle jag nog säga att det behövs läggas ner mer tid och kraft att ordna så att det blir en seriös utbildning. För om inte vi får hjälp från kommunen och samhället, så kommer jiddischen gå förlorad. Det kommer inte vara någon som kommer vilja läsa det, för att det finns inte tillräckligt bra tillfällen att göra det på. Det finns ingen som kan lära oss det på riktigt, och det finns inte någon som vill gå för att vi inte har de tillgångarna som det behövs, de medlen som behövs för att vi ska kunna föra språket vidare. Så då... Jag skulle gärna hoppas på att Sverige skulle agera på ett mer positivt sätt framöver, utan att behöva få internationell kritik
för att lyfta på bordet i Rosenbad och göra någonting. Och sen att det inte funkar i praktiken ändå hos kommunerna. Alltså någonting där borde, det är det glappet mellan kommunerna och makten. Det är där det försvinner någonstans. Det borde man sätta mer kraft på från högre instanser. Precis som Thomas Hammarberg sa här nu innan han avgick som högkommissionär för mänskliga rättigheter i Europarådet, att det handlar ju om Roma-strategin som Sverige också nu har levererat till Europaparlamentet. Att hur länge ska retoriken vara god i Sverige, men i praktiken så händer ingenting, att Sverige hamnar steg för steg längre ner på MR, mänskliga rättighetsstegen. Och det där är ett faktum, det ser vi ju, tyvärr. Men någonting måste vi göra och vi får absolut inte ge upp, utan vi måste stå starkare tillsammans. Alltså, som jag ser det så krävs det lagändring också. Vi har ju, för det första har vi ingen grundläggande lärarutbildning i minoritetsspråken. Alltså, vi behöver få en grundläggande lärarutbildning. Och dessutom, alla lärare, eller lärare som inte examineras, bör ha baskunskaper om minoriteterna. Så det bör ingå i alla samtliga lärarutbildningar. Sen finns det ju ett glapp just där med vad gäller lagen då. Den omfattar ju förskola, alltså barnomsorgen och äldreomsorgen. Men glappet är grundskolan. Och vad gäller modersmålsundervisningen så är det fortfarande svårt. Eftersom, som jag sa, vi har tappat språket mycket, alltså de unga. Och för att få rätt till modersmålsundervisning så ska man ha grundläggande kunskaper. Alltså den formulering som skapar tolkningsmöjligheter för kommunerna. Har man ont om pengar och väljer man att tolka när man ska bedöma en elev, har man den eleven saknar något grundläggande, då behöver vi inte anordna den här utbildningen. Alltså det finns en risk där att inte man har rätt till modersmålsundervisning. Jag har ett exempel uppifrån Norrbotten, en förmögen ny förvaltningskommun som har nekat över 60% av eleverna som till hösten hade valt modersmålsundervisning, antingen finska då eller meänkieli. Nekat för att de saknar grundläggande kunskaper i språket. Vilket betyder att de här eleverna har ju chans att till våren tidigast välja det som språkval. Då är det ju andra kriterier som gäller också. Men frågan är om de kommer att göra det. Alltså det är ju det är som att få en smäll på käften egentligen. Du duger inte, du kan inte på det språket. Andreas, håller du också med om det här med att när man tittar på det som står i skollagen så finns det ju en liten sån här brasklapp som kommunerna kan säga att nej, men ni har inte grundläggande språkkunskaper, ja. Så vi kan neka. Känner du av att man har använt det mot er också? Ja, förr har man ju haft att det här kravet på att det ska vara ett levande språk hemma. Och sen tog man ju bort den, slopades den lagen, men så kom. Men fortfarande låg den här kvar. Det ska finnas grundläggande kunskaper. Och hur ska man få det? Ja, precis, hur ska man få det när vi har haft en så pass hård assimileringspolitik i Sverige av alla de nationella minoriteterna och finska språket? Så har naturligtvis har vi tappat språket och då finns det inte en föräldrageneration som kan föra över språket. Därför är det naturligtvis precis som att det är staten som ska gå in där och kanske ställa upp efter det man har ställt till med. Mm. Precis. Jag undrar, Viktor framförallt, men också Domina, ni har varit inne på att ni skulle vilja vara stolta över och kunna våga gå på gatan med kippa eller säga att man är rom utan att behöva riskera trakasserier, förföljelser. Och jag tänkte fråga er allihopa mot bakgrund av de stämningar vi ser i hela Europa. Och som ju alltid har funnits i olika grupper i Sverige, ibland starkare och ibland svagare. Mot bakgrund av händelserna i Malmö och med de väldigt obehagliga incidenter som har varit mot mord på romer i Europa. Så undrar jag, har ni själva var och en av er egna personliga upplevelser av gruppfördomar? Vi har många judiska vänner och när vi speciellt i synnerhet är i Malmö, eller kan vi börja så här. Av alla våra budgetar, om det är ungdomsförbundet eller om det är studentorganisationer, så går 50% till säkerhet. Av de pengarna vi får måste vi lägga 50% för att kunna säkra att vi kan gå ifrån synagogan till församlingshemmet. Eller att vi kan ha ett event utan att börja känna att det kan komma in någon och hota oss. När vi var i Malmö hade den judiska melodifestivalen, så hade vi två polisbilar som eskorterade oss vart vi gick plus 4 gående poliser. Och det menar att vi måste lägga från egen ficka, eller vi får ju bidrag, men att vi måste lägga så mycket budget på att säkra oss själva.
Vet om att när jag jobbade i Bagdad under ett halvår så tyckte jag färdigt att den organisation jag var med var tvungen att lägga 50% av budgeten på säkerhet, men det var i Bagdad, inte i Malmö. Nej, men det är det som är det lite absurda i samma som jul idag, att vi fortfarande en dag känner oss så hotade. Vi är så hotade, det är trakasserier, vi kan inte gå. Och vi har ju de som är ännu mer ortodoxa, som de rycker i oss bort där de säger vi ska döda er och vi måste ha hemligt nummer och vi får hem dödshot på posten. För att vi uttalar oss mot judiskt och det känns väldigt fel i dagens samhälle att vi ska behöva vara så hemligt och så säkert runt oss innan vi ska kunna synas ordentligt. Går laget runt, Andreas? Ja, idag så får man väl, tack och lov, så har ju Sverigefinnarna en högre status än vad det har varit tidigare. Men det här som judarna och romerna pratar om finns naturligtvis i det sverigefinska kollektiva minnet liksom, av en tid i Sverige då man kunde få stryk i skolan och prata finska. Eller så sent som på 70-talet så fanns det de här klassiska löpsedlarna när någonting hade hänt. Det stod en finne till. Man pekade ut liksom finnarna som en skamgrupp. Och det var, som var den gruppen då på 60-70-talet. Så Sverigefinnarna kan, så jag kan ju identifiera mig väldigt mycket med genom att lyssna på mina föräldrar och far- och morföräldrar när de pratar och berättelser. Att det är väldigt färskt i minnet. Ja, absolut. Ja. Domino? Ja, jag är ju själv ett vittne till hatbrott, tyvärr. På grund av den person rom jag är. När två personer framför mig förstod att jag var rom så var det, vad gör du här, den jävla zigenare? Och jag fick det här ärret som jag bär för det hela livet ut. Så att visst händer det, tyvärr. Att på grund av vem du är så... Och det finns en rad olika diskrimineringssituationer så att jag skulle nog ta tiden här så att det finns tyvärr i vårt samhälle. Även här hur i känner du när du går ut från dörren på morgonen? Vad har du för känslor då när du ska möta resten av världen? Ofta, inte varje dag, men väldigt ofta så tänker jag, vem har jag bakom mig? Vem går bakom mig? Hur nickar Victor? Ja, men det är samma sak, vi känner att vi får hot hemskickat och då blir man liksom, då kan de kan hota mig med min familj, vill jag inte försöka min mamma och mina systrar, det blir så fel så man kollar sig hela tiden runt knuten så att allt är okej. Och när känner du dig säker och trygg från då? När jag, självklart med familjen, med andra romer, men när jag inte är i kollektivtrafik eller andra sådana platser, ensam. När du har stängt dörren bakom dig någonstans. Ja. Josefina. Josefina. Förlåt. Jag skulle säga att det är vad mycket bättre vi har än nu för tiden. När det inte är lika okej och öppet var fördomsfull och hatisk mot samer. Men det finns naturligtvis fortfarande mycket problem med det. Det finns områden där du kanske inte gärna går ut i kolt till exempel. Och det förekommer. Var kan man inte gå i kolt i Sverige? Var bör man inte gå i kolt? Det finns orter i norra Sverige där du kan möta på problem och det kan bli konfliktsituationer. Men det kan också vara att du är som minoritet i en minoritet. Jag har två samiska vänner, kusiner, som var höll hand och blev nedslagna för att en grupp människor trodde att de var homosexuella. Det händer också. Men det är väl bättre. Och jag skulle säga att på många orter så är man just exotisk. Positivt exotisk. Det positiva och negativa det kan innebära i sin tur. Men jag hade lösningar också på frågan som du hade tidigare. Jo, utmärkt. Ja. Jag klurar mycket på det här med distansundervisning. Att vi skulle behöva ha en lagstadgad rätt till distansundervisning. Och det skulle behöva finnas resursskolor som motsvarande på norsk sida. Som kan leda distansundervisningen och skapa en språkmiljö. För du behöver skapa arenor eftersom vi då inte kan ta nya arenor när de här språken är så hotade. Sydsamiskan, umesamiskan är starkt hotade. Lulesamiskan också, inte ens nordsamiskan står trygg. Så. Bra, vi tar den frågan om distansundervisning med oss till nästa panel. Yes. Men just det här med personliga upplevelser av gruppfördomar, Birgitta? Nej, då måste jag nog säga att vi gick inte med samer också som ursprungligen inhemsk minoritet så delar vi nog, eller har vi inte de minnena? Vi bär inte så pass unga, men att jag har ju hört, alltså min pappa har berättat och äldre generationer berättat hur de fick stå i skamvrån och man drog sträck för att man pratade med Angeli på rasterna eller under skoltid. Han hade
historia där han hade redan fått 4 streck. Han skulle behöva det där 5:e strecket för att få farsiktning. Han försökte på alla möjliga sätt undvika det. Och hans bästa kompis hade ju redan 15 streck på tavlan. Så han skulle ju definitivt få sitta kvar. Så då gick han, de hade bild sista lektionen. Jag tror det var med Black faktiskt. De höll på någonting och målade. Och så hade kompisen stött om frit på kull. Om kull hans Black-behållare. Så hade han, men där ser det hit. Vad gjorde du? Och så hörde fröken det. Så drog hon givetvis 5:e streck. Ja, nu fick jag en kompis att sitta av tiden med. Men själv har jag inte upplevt. Det var din pappa? Ja, det var min pappa, ja. Och det är inte längre tillbaka än så? Nej, han är född, eller var född 43. Ja. Så det. Ja, tror ni, avslutande fråga, tror ni att, att tillgången till sitt språk och stoltheten över sitt ursprung, att det på något sätt kan vara en faktor som kan väga upp mot diskriminering och gruppfördomar? Kan man säga att det är lättare att ta, eller är det lättare att stå upp för sig, är det lättare att försvara sig mot fördomar om man har verkligen tillgång till hela sin identitet, inklusive språket? Ja, jag tänkte faktiskt, det är lite kopplat till det vi pratade nyss om där med personliga upplevelser, men att om man blir anfallen, det är då man lär sig att försvara sig. Det är då liksom identiteten vaknar, om man är nog stark som person, att man inte går under helt av det man har upplevt. Så är det då man vaknar, för jag känner ofta det med oss tornedalingar som ligger hälften och sover egentligen. Det skulle behöva vara fler som tar tag i det, vem är jag och jobbar för identiteten, att man inte är så rädd för att för mångkultur som det innebär. Josefina? Om man genom... Ja, om stoltheten och kunskapen om ditt eget språk, om det gör dig starkare. Ja. Och om det kan vara ett verktyg i kampen mot diskriminering. Ja! Så, ja. Hur långt svar vill du ha på det? Det räcker. Bra, tack. Då. Ja, men det är självklart att det egna språket och det egna identiteten, att man får utveckla och låta den synas och höras, är viktigt. Såklart, jag tänker också på att känslan av att men det här är mitt, det här är vårt. Sen har vi det andra gemensamt, men att du ska inte ta min kraft. Om, det var precis någon som sa det, att om det är någon som ska dumpa den så är det jag själv. Genom mitt eget val, inte samhällets val. Så att det tänker jag att... förutsättningen från samhället ska istället vara att samhället bereder en naturlig plats för minoriteten. Vilket inte riktigt, vi är inte där riktigt ännu. Därför är jag inne på lite samma spår, att det är inte bara jag som ska lära mig mer språk och min kultur, utan jag tror att det är viktigt. Jag tog studenten för 2 år sedan och jag har inte, någon av mina 12 år i grundskolan, aldrig lärt mig om minoritetsspråken eller minoritetsfolken i Sverige. Att det inte bara vi som ska utbildas, utan alla. Att man ska lyfta fram det mer i grundskolan, vilka vi har och vad de står för och kulturerna som vi lär oss. Så man inte kan få fördomar, utan alla har en grundlig utbildning. Jag tror det är rätt väg att gå. Andreas, tror du att du skulle kunna stå starkare också mot de kvarvarande eventuella fördomarna? Om det stod mer i skolböckerna om nationella minoriteter till exempel? Ja, alltså Sverigefinnarna är en så pass osynlig grupp. Och ungefär 600 000 personer i Sverige med sverigefinsk bakgrund på något sätt. Och det finns ju många saker, forskning visar på att när en grupp är osynlig i samhället, då följer massvis med andra effekter av det. Mycket negativa effekter. Men jag skulle bara vilja säga en liten snabb grej också om att en sak som är väldigt viktig är att det finns utbildning för lärare i minoritetsspråken. Det är en stor nyckel i att lösa det här revitaliseringsprojektet. Att vi överhuvudtaget har någon som kallar det utspråken. Det blir ju... Ja. Ja. Men ett stort tack till er alla. Jag tycker att det finns några saker som har kommit fram här. Ganska så... samma budskap från er allihopa. Att det glappar en hel del. Det saknas till exempel utbildning av modersmålslärare. Det finns fortfarande klausuler i lagen som gör att de som skulle kanske som allra mest behöva modersmålsundervisning kan portas och inte få tillträde till den. Att distansundervisning skulle kunna vara en metod, och att det bara det faktum att kanske alla formuleringar om kunskap om de nationella minoriteterna i skolan, att
det där faktiskt skulle behöva tas på allvar och reflekteras i undervisningen i skolan. Att det också skulle hjälpa er att kunna våga gå på stan och stå för det som ni är. Det tycker jag är ungefär det budskap som ni har gett till nästa panel. Så jag tycker att vi tackar panelen så hemskt mycket. Berätta, vad är det för någonting, Språkcentrum? Språkcentrum jobbar med metodutveckling för att rädda hotade språk. Hitta sätt att hitta nya domäner. Det är ett av de största problemen med så små språk är att de förlorar domäner varje dag. Och det ska jag berätta mer om alldeles strax. Ja. Och sedan så har vi också Helene Pettersson som är riksdagsledamot. Välkommen Helene. Och socialdemokrat. Och folkpartist. Och professioner. Ja. Och då så har vi också 45 minuter på oss att prata om nationella minoriteter och språk och identitet och följa upp en hel del av de bollar som vi fick från den tidigare panelen. Men jag skulle vilja ställa en inledande fråga till er om alltså det finns ju en del högröstade människor som tycker att det är rätt irriterande med minoritetspolitik. Och ibland så kan det kännas som att man arbetar med minoritetspolitiska frågor huvudsakligen därför att det är bra för minoriteterna att försvara minoriteters rättigheter. Men kan det finnas någon poäng för majoritetssamhället att försvara minoritetens rättigheter? Absolut, tänker jag. Givetvis för att det är ju svensk gemensam kulturhistoria man pratar om. Att väldigt många, de flesta svenskar i Sverige inte vet om sin egen kulturhistoria när det gäller till exempel nationella minoriteter. Det beror ju helt enkelt på den assimilationspolitik som man har fört tidigare i de kungliga hoven och så vidare till riksdagen och makten. Att man inte har nedskrivit den historien för den har inte varit så intressant hos majoritetens ögon. Men det är ju absolut en del av hela Sverige så att det är klart att det är ett ja. Det vill jag hålla med. Ja, jag tror att som politik är mycket mer detsamma som, alltså det är glesbygdspolitik också. Det är ett sätt att hålla Sverige i liv. Att satsa på de här frågorna gör ju att man stoppar upp, alltså att flytta till städerna. Samerna flyttar inte gärna och det är väl bra för Sverige. Alltså jag är ganska säker på att just det här att vi kan lära av historien kan göra att vi kan få ett bättre samhälle i framtiden. För att vi har ju mycket att skämmas för när det gäller vårt hanterande av de nationella minoriteternas både möjlighet och sätt att vara i Sverige. Och det är klart, lär vi oss mer om detta som majoritetsbefolkning, då är ju min förhoppning ändå att man ändå inte upprepar tidigare misstag. Så det här är en jätteviktig fråga för alla i Sverige. Ja, nej, jag håller helt med. Har man bidragit till historiska orätter så måste man också bidra till att ställa saker rätt. Och det är den plikt som Maria Markelsenfeldt har, och det tror jag också skulle både i någon mån lätta vårt samvete och i någon mån men bidra till ett mer mångkulturellt Sverige som jag tror alla här vill se. När man tittar lite närmare på hur vi lever upp till våra åtaganden. Jag har ju arbetat i romska delegationen under ett antal år, men inte på de senaste 2 åren. Tyvärr, jag saknar frågan väldigt mycket. Men fortfarande när jag reser runt i Europa och talar med människor om romska frågor så säger de, men Sverige, där är ni så fantastiska och där är det ju ett himmelrike för respekten för mänskliga rättigheter. Sen när man läser Europarådets utlåtande när de har varit här och besökt och tittat på just barns och ungdomars rätt till språk, så verkar det inte riktigt vara något himmelrike för minoritetsrättigheter.
Domino, hur ser du på den kritik som kommer från officiellt håll till Sveriges sätt att leva upp till utfästelserna i deklarationer? För det första så tycker jag det är lite sorgligt att Sverige är i den situationen att en internationell mänskliga rättighetsorgan som Europarådet men också FNs granskningskommitté kommer hit på femte var tredje år granska Sverige och ge sin kritik. Att ett sånt här MR-land som vi är förhållandevis med många andra länder, men även här finns det glatt. Och jag tycker därför att det är absolut bra att kritiken kommer, för annars skulle makten inte göra någonting. Det har vi bevis på tidigare. Jag tänker också gå tillbaka till 1963, så stiftade man en lag här i Sverige där man sa att efter den 8 november 1637 så får vem som helst hänga en zigensk man om man påträffar den, och kvinnor och barn ska bannlysas ur landet. Det här finns inte med i de svenska historieböckerna, så det här får inte svenska barn och ungdomar lära sig. Jag tänker också på lagen, jag drar de här två sista här nu, på lagen som Sveriges riksdag stiftade 1914 som upphävdes 1954 om inreseförbud för romer utifrån in till Sverige. Man kan bara spekulera i vad det här innebar för alla de romer som försökte och knackade dörr in till Sverige under andra världskriget. Alltså 9 år efter andra världskrigets slut så fanns det fortfarande en lag som förbjöd romer inresa till Sverige. Sverige var också, som de flesta vet, den första nationen i världen med en civiliseringslag 1936. 1941 förstärkte man den lagen att läkarna under en födsel av romska resande kvinna inte behövde gå till högre instans för att be om lov om sterilisering. Den här lagen, steriliseringslagen, försvann 1975. Sista fallet där en resande kvinna blev steriliserad mot sin vilja var från 1974. Alltså, det finns en rad sådana här, nu nämner jag bara några stycken saker som har hänt genom historien. Så det är klart att det finns en stor del av den här gruppen som har en stor misstro mot makten och myndighetssverige. Men utan den här historiebeskrivningen, komplett sådan, så kan man ju inte göra en redress, en ny start, minska förtroendeglappet som delegationen kom fram till också mellan minoritet romer och... Nu får du komma till punkt här. Nej, men alltså, det är bra med internationell kritik, och utan den så får vi inte möjligtvis några innovativa lösningar, till exempel inom modersmålsundervisning och skolor. Men jag vill också påpeka att i nya läroplanen så står det grundskoleeleverna ska gå ut grundskolan med större kunskap om nationella minoriteter. Vad betyder det där då? Ja, men det finns inga läromedel idag mer än att det står lite om judar, om förintelse, eller står om samer som urfolk. Resten då? Det finns ju en bredd, vi är inte bara samer och romer, vi är ju alltså otroligt mycket mer. När tar myndighetssverige, Skolverket och andra myndigheter som har, alltså när tar de sitt ansvar? Hur länge ska vi behöva påpeka och komma med påpekande synpunkter och det händer ingenting hos makten? Mm. Nu har du spänt över ett ganska vitt fält, ja. men ditt budskap är egentligen att det är inget förvånande att Europarådet kritiserar oss i modern tid eftersom vi inte har någon historia att vara stolt över. Det uppfattar jag var din ena poäng. Och den andra poängen är att varför tar vi inte och rycker oss i, ja, tar oss i kragen och gör någonting bättre. Du ska få chansen att svara, Erik, alldeles strax. Men först skulle jag fråga Inga-Maria hur du ser på det faktum att Sverige kanske har ett oförtjänt gott rykte. Det här med, om du jämför med andra sidan gränsen i Norge, så finns det väl en del att säga. Kan du berätta lite för oss hur det ser ut i skillnaderna med hur man har rätt i sitt språk i Norge och jämfört med hur det ser ut i Sverige? Ja, jag kan ju säga att jag är norska och jag är uppvuxen i Norge. Så att skillnaderna är enorma. Till exempel så har jag gått min grundskolutbildning i Norge, läser vi 10 år. Jag vet inte varför, men det är så att vi är dummare än svenskarna på det viset. Men i 10 år har jag fått all min grundskolutbildning på samiska i alla ämnen. Ändå kan jag stå här efter 3 år i Sverige och tala svenska. Och det är ju för att jag har haft stimuli på alla de språken jag behöver stimuli på. Sen är det också det att man har rätt till distansundervisning. Det är inte upp till en kommun att säga vi hittar ingen lärare. Där finns det så att ni kontaktar resursskolan. Där finns det lärare. Så att då kan man inte slingra sig undan. Och jag saknar lösningar på svensk sida som
jag saknar lösningar. För de finns inte. Det finns rättigheter men inga lösningar. Och lösningarna finns på andra sidan gränsen. Ja, och det är fruktansvärt. Jag är mamma till en pojke på 7 år. Ska vi verkligen bo i Sverige där han får en timmes undervisning jämfört med all undervisning på samiska? Så att det är ju val vi samer får göra, men så är det ju så att andra nationella minoriteter kanske har det bättre i Sverige på vissa håll. Så att det är ju inte bara bra, men jag håller med att det är bra med internationell kritik. Som samer så kan ju vi även stödja oss på FN. Men ja. Jag läste eller hörde någonstans att det var 24 samiska barn i Sverige som fått ut betyg i samiska som modersmål i år i Sverige. Men i Norge är det cirka 1000 barn som har fått ut det. Cirka 1000 barn som fick det på nordsamiska. Ja. Och tillsvarande siffran på nordsamiska var 8 barn. Så att, alltså, de 24 barnen på svensk sida kan ju jämföras med en skolklass i Kautokeino. Så att det är ju enorma skillnader. Och det är, men jag frågar mig också att för mig skulle det vara okej att min son pratar sämre svenska när han är 10. Bara han kan samiska. Men det är mitt val, men alltså jag menar som 16-åringar så pratar man ju ändå bra svenska. Alltså vi drunknar i svenska. Gör vi ju. Så att det är ju ingen fara för att någon nationell minoritet inte lär sig svenska, men det är, det finns många människor som känner sig som lite halvmänniska. Som inte kan sitt språk. Vad är du för en som inte kan samiska? Alltså, och det är helt onödigt i ett land som Sverige. Medans i Norge har du etnisk norska barn som lär sig samiska. Det är en självklarhet för de bor i Nordnorge. Så att, ja, det är väldigt olika länder. Mm. Helene, du har varit på en nordisk samekonvention har jag förstått. Ja, jag fick möjligheten att åka till Voksenåsen i Oslo och delta i forskares syn på hur vi har det med språket och hur vi kan gå vidare med den nordiska samekonventionen. Och det är klart den skopa ovitt som Sverige fick, det var väl inte nådig utav det gänget forskare där. Man tyckte att man hade inte ens förhoppningar om att vi skulle kunna införliva och komma överens om en nordisk samekonvention och skriva på det från svensk sida. Och det är klart, då blir jag ju ännu mer bekymrad. Jag får ju säga att jag har arbetat i konstitutionsutskottet i 10 år. Och med nordisk eller nationella minoritetsfrågor. Och det har varit fantastiskt roligt jobb, men jag skäms ju att vi inte har kommit längre. Och det här med Europarådets kritik, va, det är ju jättebra att den kommer som Domino säger, för att då lyfts ju frågorna upp. Men det är ju skämmigt att de ska återupprepas gång efter gång. Det borde ju göra något, och där får jag ju säga att vi är lika dåliga båda regeringarna alltså, som satt den första perioden och nu. Så att, och det, jag ser inte att vi har en politisk diskrepans i de här frågorna heller på något sätt, utan det är, jag kan se 2 saker. Dels som den förra panelen plockade upp, glappet mellan stat och kommun. Det är lätt att skylla på varandra. Staten säger om det här är ju kommunala självstyret. Det är skolan, det är bostadspolitiken, det är bostadsfrågorna, det är arbetsmarknadsfrågorna som gör att det kan vi inte ta ansvar eller lägga oss i från statens sida. När det gäller i riksdagen så ser jag ju att de här frågorna hanteras av minst 3 utskott. Lägger vi till samiska jordbrukspolitiken och mark- och vattenfrågorna så har vi ju ännu fler utskott. Men just de här minoritetsfrågorna, det är både kulturutskottet, det är konstitutionsutskottet och det är utbildningsutskottet som hanterar det. Det tror jag också är något som inte är bra. Sen att det på departementen också är uppdelade. Utbildningsdepartementet sitter du på. Vi har sameministern som är jordbruksminister, vilket tycker jag är lite konstigt och vi har lyft upp det. Så att det finns många sådana här frågor som vi rent praktiskt skulle behöva ta ett första steg i. För jag tror att när någon står upp och är mer ansvarig än någon annan, då brukar det hända lite mer också. Mm.
Helene, du tar upp det här med att det här inte är en fråga som är ideologiskt skiljande mellan de två olika blocken. Utan nu Erik, nu ska du få chansen här. Och det är ju inte lätt att vara regeringsrepresentant när man ska svara på kritik och så här. Men om du tar ett steg tillbaka och tittar på, vad ser du som de stora problemen som regeringen kanske ännu inte har lyckats få grepp om och som ni skulle vilja... Liksom, vad är nästa steg? Om du har lite grann ett helikopterperspektiv och ser vad säger du om den kritik som har kommit fram och hur kan vi åtgärda? Om jag tar ett steg tillbaka så får jag börja med att säga att vi saknar i de romska frågorna också. Mm. Så det finns en ömsesidig sak där. Och sen, det är väl klart så att om vi nu skulle ha ett gott rykte i Europa så säger väl det mer om andra länder än vad det säger om oss och hur långt vi har kommit. Den kritiken som kommer och den kritiken som tydligast handlar ju framförallt om bristen på adekvata läromedel, bristen på adekvata lärare och välutbildade lärare. Och där så pågår ett arbete. Vi har ett uppdrag till Högskoleverket som har nu kommit in med en rapport och vi bereder den i Regeringskansliet och hoppas att vi kunna återkomma mot det där. Men om den enskilt viktigaste frågan från mitt perspektiv, det är ju bättre lärare, fler lärare och bättre utbildade lärare i de här områdena. Alltså det som återkommer och som också återkom i Delegationen för romska frågor, jag tror det är exakt samma problem för alla de olika minoriteterna, det är att kommunerna vet inte riktigt att de har en skyldighet att hosta upp en modersmålslärare oavsett den personen är godkänd eller inte. De vet inte det, men de har den skyldigheten. De har en skyldighet att så fort det är en unge som behöver undervisning så ska det till en lärare. Om det inte finns någon lärare så borde ju kommunen rimligtvis göra upp en försörjningsplan. Men det gör de inte, utan då säger de tyvärr, vi har ingen lärare så vi kan inte göra någonting. Vad bör man göra åt det? Varför misslyckas Sverige under liksom, år efter år efter år när det finns lösningar på till exempel andra sidan Skanderna? Jag tror inte man kan lägga ett kommunalt ansvar och be varje kommun att utbilda modersmålslärare. Det är ett ansvar som staten måste ta och som riksdag och regering måste ta. Någon annan lösning verkar väldigt, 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 väldigt märklig. Och då är det väl dubbla spår. Dels så är det att vi måste försöka gå i hand om förändringar, de förslag som Högskoleverket har lagt, eller för all del att ta dem. Men också vara väldigt tydliga gentemot kommuner att är det så att det inte finns utbildade lärare så har ni skyldighet att försöka nå det näst bästa. Och där kommer Skolinspektionen in som en väldigt, väldigt viktig roll med sina kommunala uppföljningar och granskningar. Där man kan vara väldigt tydlig med att har man inte nått sig här, följer man inte gällande svensk lagstiftning, då blir man prickad. Till slut så får man betala vite. Men klart att den typen av instrument, den typen av drivkraft, det tror jag är väldigt viktigt. För jag tror att politiker, det är möjligen så att det saknas politisk vilja. Men jag tror också att det saknas drivkraft. Det som håller tillbaka det är att det ibland saknas resurser. Det är ekonomichefer som håller tillbaka. Och om ekonomicheferna i vår kommun eller annan kommun ser att om vi kommer få betala pengar om inte vi kan följa den gällande lagstiftningen, då kommer förändringar ske. Inge-Maja, vad vill du att Erik ska göra? Ja, något av det viktigaste just nu är väl att läromedel finns ju inte. Och sen är det väl att peka på, i vårat fall är det väl först och främst Umeå universitet som måste göra en plan för hur en samisk lärarutbildning ska se ut. På norsk sida finns ett helt eget universitet som enbart sysslar med samiska utbildningar. För att säkra att språken ska leva vidare. Faran med det är ju, det har vi visat flera gånger, att är det svenska samer som läser i Norge, de kommer inte tillbaka. Lönerna är högre på norsk sida. Alltså, så det är ju även ett brain drain från Sverige till Norge på den samiska kompetensen. Så att jag tror att det viktiga är att se till att det finns en budget för läromedel. Jag förstår det. Ja, det finns väldigt många samiska språk. Det finns många romska språk. Och meänkieli, vissa har ju inte ens ett normerat språk. Det finns ett oerhört stort jobb att göra, men så är det med hotade språk. Man måste tåla att det finns speciallösningar. För att varje språk bär ju en bärare på en oerhört stor kunskap. För det är kanske en klyscha för de norrbottningar och samer som sitter här, men så är det. Det finns över hundra ord för snö. Ja, men alltså det går ju en kunskap förlorad.
minoritetsspråken och urfolksspråken, de är en beteckning som bevisar att här finns biologisk mångfald, till exempel. Det är någonting urfolken har drivit fram. Jaha, okej. Okay. Försvinner de här språken så är det en stark indikator på att den biologiska mångfalden sjunker. Så att självklart, det är många konventioner som säger att man ska jobba med språkfrågor. Så jag tror att det tar allvarligt, för att det är inte bara ett litet språk. Några få människor som berörs av det, det är en indikator på biologisk mångfald. Så det, budgeten för samiska läromedel idag, den ligger på under 1 miljon. I Norge ligger den på 16 miljoner. Så, det är, så där hoppas jag verkligen att om man säger att det inte är någon skillnad mellan blocken, att man säger att okej, okay, vad kan vi göra för att det ska finnas en progression för de här språken? Lärare kan inte hitta på allt själva. Alltså, vill du bli utbränd så ska du ju bli modersmålslärare. Helene? Ja, alltså en skillnad när vi hade den sista minoritetspropositionen i riksdagen, det var ju att vi ville från minoritetssidan här, ville ta bort det här med grundläggande kunskaper. Det hade vi en reservation på, för jag tror att det är ju ett hinder som gör att de som inte har fått det här med från familjen eller släktingarna, de har ingen möjlighet att plocka upp sitt språk. Så att där tror jag att vi, det måste vi ta och jobba vidare med. Sen är ju absolut lärarfrågan och modersmålslärare. Jag, innan jag kom in i riksdagen så jobbade jag som rektor med just ansvar för modersmålsundervisningen i min lilla kommun Sävsjö. Och vi hade väl inte så, jag kan inte säga att vi hade någon nationell minoritet där som vi jobbade med. Men problemet var ju det att detta fåtal timmar som faktiskt det rör sig om, och det kvittar ju om det är nationell minoritet eller ett annat språk, gör att man inte får behålla lärarna. Så att det här med att ha tvåspråkig undervisning tror jag är något man kan försöka utveckla ännu mer också. Dels för att forskning visar ju att när du är mindre och du jobbar med ditt modersmål, när du jobbar med ditt ursprungsspråk, så får du, precis som du säger, alltså får du det här svenskan som ett brev på posten. Vi kan ju bara titta på all tv, all tidningar, allt annat vi vistas i och den språkmiljön vi vistas i. Så det är klart att fokus när man är liten ska ligga på sitt minoritetsspråk. Där, men då måste vi ha lärare. Valideringen som vi pratade om, alltså hur måste man ha gått fullständig lärarutbildning? Ja, det är ju det önskvärda. Och att lärarlegitimation ska vi också ha. För men det är faktiskt inget krav. Nej, det är ju inte det. Fast kommunerna tror det. Ja. Och jag vill gärna komma tillbaka till det här med, alltså, för när vi satt, och det måste jag väl erkänna synder så här några år senare, när vi satt på delegationen och resonerade om slutbetänkandet, så funderade vi lite grann kring om vi skulle kräva att av, eller föreslå att avskaffa dem, av det kommunala självstyret. För vi tyckte det var, alltså det skapade en del problem. Nu landade vi i att kanske det inte riktigt var vårt bord att överväga att lägga en bomb under det kommunala självstyret. Men när man skriver runt till kommuner, både stora och små, som bevisligen har minoritetsgrupper hos sig och frågar om deras minoritetspolitik och hemspråksundervisning och sådär, och får tillbaka svar som säger att åh nej, men här hos oss så gör vi ingen skillnad, för här behandlar vi alla lika. Och så inser man att, och så ett annat väldigt ofta förekommande svar var att man blev hänvisad till kommunens flyktinghandläggare. Och då inser man att den kommunala storleksnivån liksom inte riktigt optimal för att man ska kunna ha ett gäng, ett lag anställda kompetenta minoritetsjurister. Det är inte riktigt rimligt att kräva det av en kommun. Men i skärningspunkten mellan det politiskt önskvärda och det möjliga så kan man ju då fundera på vad kan staten göra för att ta ledarskapet och inte bara två sina händer och säga att det är upp till kommunerna att förvalta en hel del av minoritetspolitiken. Det skulle jag vilja veta från Erik. Från domen, och det kan du suga på lite till om en stund, skulle jag vilja föra över på medier och mediers roll för att hålla språkarvet levande. Men Erik först. Vad kan staten göra för att ta ledarskapet? Jag tror det var väldigt bra att ni inte föreslog ett avskaffande av den, av det kommunala självstyret. Jag tror det har varit svårt att få ut det betänkandet på remiss i så fall.
Däremot så är det helt rätt, som du säger, att det finns kompetensbrister i kommunen. Det är något som Skolinspektionen pekar på i sina rapporter. Att det finns kommuner som både har en dålig attityd till de här frågorna och kommuner som visserligen har en bra attityd men som inte har förmåga och kunskap nog att, att förvalta de värderingar som de ändå bär med sig. Och det är klart, det här är en fråga som måste tas inom ramen för den bredare minoritetspolitiken. Men jag kommer tillbaka återigen till Skolinspektionen och dess viktiga roll i att när vi har regleringar, när vi har lagar, när vi har förordningar som är tydliga med vad kommunen ska kunna och när vi också faktiskt finansierar med staten. Vi kan föra diskussion med SKL om det är så att vi ska finansiera mer, om det är så att kommuner upplever att finansieringen idag inte är tillräcklig. Men när vi har lagar och förordningar så säger kommunen att det här ska ni kunna förmå, det ska ni kunna prestera och vi från staten också finansiera det till kommunerna. Så är det väldigt viktigt att kommunen är uppe. Så staten kan ta ledarskapet genom att lägga en större tyngd på den här typen av statliga uppgifter, att följa upp, att inspektera, att säkerställa att det finns en checks and balances, som vi säger i demokratitugget. Ja, men absolut, både det och sen också att försöka implementera. Så när vi ändå får den kritik som vi får från Europarådet och från andra institutioner och andra instanser, så är det såklart, det måste vi följa upp och ta vårt ansvar. Och också föra en dialog med kommunerna och föra en dialog med företrädare och myndigheter kring den kritik som kommer, som kanske inte i första hand bör förvaltas på statlig nivå. Vi har ganska lite tid kvar, men kanske en kort replik från Helene på det här. Skulle du vilja lägga samma tonvikt just på den här typen av åtgärder som Skolinspektionen, eller finns det något ytterligare som du skulle vilja slänga in som rekommendation till Erik? Alltså jag tror att staten kan hjälpa till att bygga upp en möjlighet till distansundervisning, för att uppenbarligen alltså i dagens läge, vi kan ju inte vänta 4-5 år till vi har utbildad modersmålslärare, utan vi måste ju sätta igång nu på något sätt. Och då bör man ju kunna bygga upp organisation och möjligheter. Språkcenter på samiska exempelvis skulle ju kunna hjälpa till på ett helt annat sätt. Roms kulturklass, om de fick ett annat stöd. Så att visst finns det möjligheter, och där tror jag man skulle kunna sätta igång direkt nu. Sen vill jag gärna komma in på mediefrågan också sen. Jag är jättebra på. Men Domino skulle jag vilja be, är Sveriges Radio det enda ställe där det bedrivs någon, där det finns människor anställda för att arbeta med nationella minoriteter och språk och utgöra någon form av stöd åt nationella minoriteters kultur? Är ni ett reservat? Om man säger så här, för SRs del så får de själva prata. Sveriges Radio, de får prata för sig själva. Men visst har de en romsk redaktion, absolut, som är knuten till den internationella avdelningen. Så där finns det en liten önskan som privatrom, att varför får inte romerna en egen redaktion, precis som samerna, tornedalingarna har där uppe, precis som sverigefinländarna har. Alltså där finns det mycket att jobba på, och där vet jag att Europarådet har varit och kritiserat i när det gäller det romska språket. Jag tänker också på medias roll, jag ska komma in på UR snart. Medias roll att bevara språket är ju självklart jätteviktigt. Tittar man på den senaste granskningsnämndens rapport om just sändningar i romska språket men också övriga minoritetsspråk, då har man ju från en grann public service, eller från SVT, så har man skrivit att så många timmar inom det romska språket. Men då kan ju jag själv faktiskt säga, för att i ett av de programmen var jag själv med och producerade fram på SVT, och där pratar vi övervägande svenska och finska, men ändå räknar man det som romanes. Och då ger man det till Europarådet som, oj vad bra ni har varit, även om de fick kritik nu. Jag tänker mig också på att det du skulle kunna ta med dig, Erik, är ju också att man pratar fint på i maktens korridorer, och retoriken är hög och stor så där. Men jag tänker mig att om det ska fungera på markplan hos kommunerna, så måste det till större, starkare sanktioner om kommunen inte tar sitt ansvar på allvar. Det ska kosta att inte göra det Sverige har åtagit sig. För det regering och riksdag har skrivit under, det gäller även hos kommunplan. Det är där man ska sätta kärnpunkten, för det är där det inte funkar.
Just det, och inte säga som en jurist i Sveriges andra största stad en gång sa på TV, nej, men barnkonventionen, det är ju bara en sak för Stockholm. Det behöver inte sägas inte här i Göteborg. Maria, lite kort grej bara, förlåt. Jag måste ju säga det också att sedan 2008, sen Utbildningsradion började sitt arbete med nationella minoriteter, med dialoggrupper med olika representanter från skolan och organisationer, så har det blivit ett uppsving vad gäller att komplettera modersmålen genom olika program inom Utbildningsradion. Så att det måste man ge ett erkännande till Utbildningsradion, trots att jag själv är mediepedagog där. Jag tycker att det här är en intressant fråga, just mediernas roll i att stärka språkutveckling. Vi har hittills talat huvudsakligen om undervisning, men just medier. Helene, du vill komma in där. Hur ser du på läget? Ja, jag sitter också med i presstödsnämnden och satt med i förra presstödsutredningen där vi hade ett uppdrag att titta på minoriteternas dagstidningar. Och vi såg att det fanns ju i princip inget. Vi har ju någon på finska. Men det är ju i stort sett det enda. Och detta är ju också Europarådets kritik till Sverige, att vi har inte speciellt på meänkieli och samiska. Så att vi har ju tillsammans, ska man väl säga, eller Sametinget har ju gjort en grundutredning som denna nya presstödsutredningen har fått till sig, och vi har gått igenom och tittat på det. Så att i augusti kommer vi att presentera ett förslag på förbättringar i nuvarande presstödsförordningen, bland annat att det inte ska vara så många exemplar. För det har ju varit ett bekymmer, alltså att du måste ha 1500 abonnerade exemplar för att du ska kunna göra det. Och att man kan ha ett samarbete över nationsgränser, det är ju också så att vi i Sverige kan ju inte ta av våra statliga pengar och ge till de som abonnerar i Norge. Men man kanske ändå kan få lov att sälja till Norge och räkna in de här så att tidningen har möjlighet att bära sig på ett större abonnentunderlag. Så lite sådana här olika frågor. Sen är det en del som Sametinget har föreslagit som vi har sagt att det där kan vi inte göra på utredningsnivå. Det måste man ta med ministrarna tillsammans och diskutera just över de nordiska gränserna. Så det finns både något som vi har kunnat gjort här, men också som statsråden måste gå vidare med, alltså i sina kontakter och sina. Men det är något som jag hoppas, och då hoppas jag verkligen att det här kan komma till stånd ganska snabbt också. Lämnar vi utredningen i augusti, att inte departementet behöver jättemycket tid på sig, utan vi kan sätta det i sjön ganska fort. Ingemar, vad tycker du om det? Det låter ju bra. Fast jag är ju här som tjänsteman, så att ja, det där ska jag överlåta till våra politiker. Men det är ju ingen tvekan om att medier har en stor betydning för barn som kanske bor långt borta från ett traditionellt område. Jag är en sån som råkar se på samisk barnprogram och jublar. Mamma, de pratar samiska på TV. Alltså, men så, ja. Så att det är klart, barn som inte har någon att spegla sig behöver de. Liksom, TV är ju stort, det är där man ska vara, eller hur? Alla som betyder någonting är på TV. Så att, det är klart att de nationella minoriteterna behöver någon att spegla sig. Och en annan sak när vi pratar om modersmål eller vi pratar om tradition. Alltså, det har en tendens att bli väldigt töntigt. Alltså jag säger att det är jättefarligt att det är så många kvinnor som driver de här frågorna. Och att det är gamla damer som är modersmålslärare. Inget illa om det, men alltså det lyfter ingen status. Flera gubbar? Nej, flera unga killar skulle jag säga. Så att, men vilka unga ambitiösa män vill bli lärare? Och jobba 4 timmar i veckan som modersmålslärare, tyvärr. Alltså de... Jag tänker att de männen som sitter här och kan sitt modersmål, det är inte det första yrket de väljer, att bli modersmålslärare. För det första så brukar man, får man ju jobba efter skoltid. Barnen är jättedemotiverade för att de vill ju inte sitta kvar. De vill sitta kvar i ett klassrum när alla andra är lediga. Alltså, det är jättesvårt att bara motivera dem att sitta kvar, och sen hamnar man alltid i skrubben. För att man är så få. Man har kanske 2 elever. Sen är det en gammal tant som är modersmålslärare. Alltså, det är ju helt omöjligt att lyfta statusen på de här språken. Så att det är klart att medier är jätteviktiga. Det är inte så att du ska vänta till lördag
Vilken småbarnsmorsa sitter inne klockan 2 på en lördag? Det är oerhört sällan man sitter där. Det är klart det ska, ja, efter prime time barnprogram så måste de komma på nationella minoritetsspråken också. Så man har nog jättemycket att göra. Ja, gamla tanter ska vi inte vara uppenbarligen, nej. Men Erik, du ska få chansen att plocka upp den här handsken. Det är osökt, det hamnar man ju om tankarna som, jag hade kanske med lönesituationen att göra och andra saker. Men vi kommer ju tillbaka till pengarna. Vad jag har en känsla av är att man på departementet har otroligt mycket visioner och annat. Det jag lite grann tycker jag känner här när vi har pratat om de här olika sakerna är att det är kanske just den här visionen om hur ett flerkulturellt Sverige med de här 5 historiska nationella minoriteterna, hur det borde se ut, att det är lite den visionen som kanske saknas och som de har haft en bättre tur att kunna utarbeta i Norge. Där har man en vision om hur det ska se ut som kanske är lite mer grandios än vad den är i Sverige. Och det brukar ju koka ner till pengar. Och jag är ganska säker på att när ni sitter där på departementet så är det inte visionen ni saknar. Nej, det är det inte. Även om statsministern gärna vill att vi ska sakna visionen, han tycker sådana är farliga. Pengarna är det någon annan som kniper. Nej, men så här. Om jag får plocka upp ett antal bollar här. Om vi börjar med det här med vilka åtgärder man kan ta till om det skulle vara så att skolan inte sköter sig. Så är vi är ner nu att staten kan tvångsförvalta kommunala skolor i det fall som man inte lever upp till skollagen. Och det är klart att det är en väldigt, väldigt drastisk åtgärd. För att gå tillbaka till också det här med distansundervisning så är det så att det finns ju en utredning tillsatt här nu som kommer leverera ett betänkande den 15 november om jag inte missminner mig, just för att se över hur vi kan stärka modersmålsundervisningen eller hur vi kan stärka distansundervisningen inom de nationella myndigheterna. Men sen är det klart, det är en fråga om resurser och det är en fråga om pengar. I samband med den finska statsministerbesök här i Sverige idag så utlovade ju regeringen en satsning på just finska lärare. Lärare i finska. Men det är klart, det är 3 miljoner. Det är inte allt för mycket pengar man ska vara helt ärlig. Och det får man väl föra en diskussion med oppositionen och föra en diskussion med övriga institutioner i det fall hur mycket resurser som behövs och vart man vill lägga dem. Och vad inom minoritetspolitik som ska prioriteras. Det är klart också inom minoritetspolitiken så finns det olika behov och olika saker som man måste väga mot varandra. Du sätter fingret lite grann på en intressant punkt när du säger att i samband med ett besök av en finsk minister så kommer den här frågan upp. De nationella minoriteterna är ju de flesta av de grupper som inte har några ministrar att ropa på. Utan där är det ju den svenska regeringen som ska vara den ministern som kräver de här 3 miljonerna. Eller mer för modersmålslärarna. Är Anders Borg hård med er? Anders Borg är hård med alla. Det är väl så han ska vara, annars skulle han inte funka som finansminister. Men sen ska man också vara helt ärlig med att det är den nationella minoritet som är största i Sverige. Och det är klart att det kanske är det behovet som allra störst för den här frågan. Men Anders Borg är hård, han är hård. Vi får diskussioner med honom, vi får diskussioner med andra också. Men vi har ju nu den här, du ska ändå vara glada för att vi har de rekommendationer som Högskoleverket har lagt. Den har varit ute på remissbehandling till alla berörda instanser. Vi har tagit in de synpunkter som finns och vi hoppas kunna återkomma till den frågan. Antingen i höst får vi gå upp proposition eller i senare beslut. Och du efterlyser lite grann en större diskussion för att kunna komma fram till lite rejälare tag kanske? Nej, men det är som Helena säger, det finns ju ingen grundläggande motsättning här. Vi vet alla de orätter som svenska majoritetssamhället har gjort historiskt och vi vet alla vad som behövs till för att vi ska kunna gå längre och rätta till dem. Och jag tror inte det behövs, det finns egentligen enkla sakfrågor där vi har en politisk konflikt. Jag är inte för att införa lärarlegitimation i de här språken. Jag tror det skulle ytterligare skada möjligheten att få fler modersmålslärare. Men den stora bilden så är vi eniga om vårt mål. När det gäller lärarlegitimationen för modersmålslärare så har vi just sett det för att kunna höja statusen. Att även den gruppen ska kunna ha rätt att få en lärarlegitimation. Men jag tänkte lite på vad du sa med Norge och skillnaden med Norge. Alltså Norge började ju med att ratificera ILO 169.
och Sverige gjorde inte det. Vi har ju också det här tänkesättet att vi ska göra allt färdigt, sen kan vi skriva på. Då har jag tänkt det tvärtom, vi skriver på och sen jobbar vi framåt. Så att, och det tror jag har gjort också att Norge kanske har drivit frågorna på ett helt annat sätt än vad vi har gjort. Vi har smugit runt på många av de här frågorna på ett sätt som vi inte borde ha gjort. Eller smitigt. Eller smitigt, ja precis. Jag kan hålla absolut med om det. Förvaltningsområdet har ju kommit fler när det gäller just de geografiska minoriteterna. Vad som bekymrade oss och som vi skrev också i vårt utskottsbetänkande nu sist i konstitutionsutskottet, det är att pengarna, eftersom förvaltningsområdena har ökat i antal men pengarna inte har blivit mer, så har ju varje förvaltningsområde eller varje kommun i de här områdena fått mindre pengar nu än vad man fick för ett par år sedan. Och det såg vi som en risk från konstitutionsutskottet på sikt, att det här kan ju man åta sig från kommunen att ordna äldreomsorg, förskola och lite andra saker. Men man går in med det med vetskapen om att så mycket pengar har jag och så får jag kanske 10 miljoner mindre. Det där är ju också något som kan göra att kommunerna backar sen. Alltså man vågar inte åta sig det här för man vet inte om staten lever upp till de löftena man har gett. Så det, och det var vi också eniga om i konstitutionsutskottet, att vi ändå gjorde den markeringen. Det måste vi titta på. Jag har faktiskt missat att jag tänkte vi skulle ta in en eller två publikfrågor. Nu har vi några minuter kvar, men är det någon som känner på sig att han eller hon är väldigt kortfattad?